Patrik, kan vi prata? Ja, visst. Så dagarna du har varit borta så har jag bara tänkt på våra tjafs och de dagarna det har varit dåligt. Mm. Jag har inte tänkt på det som har varit bra. Nej, jag förstår. Och vårt senaste bråk var ju verkligen det värsta. Mm. Och jag tänkte också att du kanske träffade någon ny. Nej, jag vet. Men jag vet inte. Jag fick mig bara på andra tanken när jag var där liksom. Och jag saknade bara typ din närhet och så. Även om det har varit bråkigt liksom så. Och vi har haft våra roliga stunder också liksom. Ja. Typ det jag saknade mest typ så. Men ja. Jag gick bara och tänkte på det hela tiden. Så jag ville inte välja någon av tjejerna bara för att känna mig safe liksom. Jag ville fortsätta med det liksom. Jag ångrar verkligen att jag gjorde det här. För jag trodde inte att du kände så. Det kommer kännas jobbigt att inte få sova med dig i natt. Jag hade verkligen längtat efter det också. Det är svårt att förklara liksom. Man får som en liten klump i magen bara. Ja, det är jobbigt liksom. Jag tror att vi har varit väldigt dåliga på att visa vad vi egentligen känner för varandra. Mm. Det är därför det har blivit så här nu. Men jag har ju valt Jonathan nu och jag måste ge honom en chans. Och Evelina är ju fortfarande väldigt intresserad av dig. Jag vet inte om du också kanske vill ge henne en chans, men vi kan ju se det här som ett test också för oss. Jag ångrar verkligen det jag gjorde. Och jag vill verkligen inte se honom ledsen. Nej, jag har ingen plan alls faktiskt. Man får väl ta varje dag som den kommer, men just nu känns det ju ganska meningslöst. Yeah.